Per Mattsson heter jag, coach och delägare på CrossFit Norrtälje och CrossFit 162 West. Jag tänkte dela med mig lite grann av mina tankar om coaching igen, genom mina så kallade rants. Tidigare så pratade jag lite grann om coachingens syfte och vad målet egentligen är med coaching överhuvudtaget. Och idag tänker jag prata lite grann mera riktat mot hur du som coach faktiskt upprätthåller din status som coach och din, alltså gruppens acceptans av dig som coach överhuvudtaget. För om man tänker så här, att det är inte en given rättighet att du ska få vara coach åt vem som helst, utan det kräver ju att de kommer acceptera dig som coach, de du tränar, de du hjälper på olika sätt. Och för att det ska ske så behöver ju någon slags acceptans för din roll finnas. Den kan ju såklart finnas i och med att du är förhoppningsvis träningsexperten i deras sammanhang. Men den behöver också finnas i form av att de faktiskt uppskattar ditt sätt att leda, ditt sätt att vara och ditt sätt att utmana dem. Så du behöver ju förstå att det krävs en acceptans, och den kommer ju av en relation. Du behöver ju tänka att varje person du coachar måste du ha en trovärdig och gedigen relation till, och det är en ständig förhandling av din status egentligen. Den behöver förnyas varje träningspass, varje gång du träffar någon och hjälper dem med deras träning eller någon slags förändring av vanor, så är det ju hela tiden en förhandling av din status som coach egentligen. Och hur kan man skapa den acceptansen då? Hur kan du upprätthålla den relationen? Ett bra sätt och ett viktigt sätt är att du som coach jobbar jättehårt för att skapa en feedbackkultur på olika sätt. Och med det så menar jag att du behöver vara aktiv i att bjuda in till feedback på olika sätt. Det är alltså ditt ansvar som coach att möjliggöra för dem du coachar att ge feedback. Det kan handla om träningen generellt. Det kan handla om hur upplever ni mig som coach? Vad skulle ni önska mer av, mindre av? Och också tänka på att det där kan vara olika inom en grupp. Så vad är det som passar honom eller henne jämfört med den här personen där borta i hörnet? Någon vill bli hårt pushad. Någon annan vill egentligen mest att du visar att du bryr dig om. En tredje är supernoga med sin teknik, etc. etc. Så du behöver ju hela tiden fundera på hur verkar den här personen reagera när jag gör på det här sättet. Och fråga. Funkar min coachingstil för dig? En annan viktig sak kan ju vara att du som coach kommer förmodligen coacha olika beroende på passets intensitet. Nu pratar jag framförallt om träningspass och gruppträning och PT-träning. Så det här handlar ju inte lika mycket om kanske saker som har med rådgivande samtal av olika slag att göra. Utan nu är vi mest inne i träningssituationer. Om du står framför ett pass som kommer kräva jättemycket organisationstänk av dig och du måste rapportera tider, upplysa om nu är det paus, nu är det vila, då kan det vara bra ibland att förklara, så här kommer jag att försöka coacha under den här delen. Min uppgift nu blir ju framförallt att se till att logistiken flyter, att alla är med, och då har ju du redan där börjat förklara för dem att det här är mitt mål som coach just nu. En annan gång kanske du har ett lugnt lyftarpass där de står och övar tyngdlyftning, och det finns gott om tid, du hinner gå runt, du hinner kanske till och med filma och ge feedback. Då coachar du på ett helt annat sätt. Du är väldigt noga med teknik och frågar om hur de upplever lyften och så vidare. En tredje gång så är det tekniskt enkelt pass, all out. Du säger att nu kommer jag försöka klämma ur allt ni har ur er. Jag kommer att stå och gapa och skrika och pressa er allt vad jag har. Det du gör då när du förklarar ibland i förväg att så här tänker jag coacha, det gör ju också att du ger dem möjlighet att ge feedback på hur var jag som coach då. För en coach måste vara olika beroende på vilken slags intensitet du vill klämma ur ett pass. Om du har en nybörjare på ett pass och en superatlet på ett pass, så kommer du ju inte kunna pusha dem på samma sätt och så vidare. Och det här behöver man regelbundet förklara och berätta att så här försöker jag vara just nu. Hur funkar det för dig? Så jobba rätt mycket med det och var liksom lite medveten om att i en given grupp så finns det ju massor med olika preferenser för hur just de vill bli coachade. Det finns en hög sannolikhet för att du som coach
kanske coachar andra så som du gillar att bli coachad. Så var lite medveten om det också. Och det, för att du ska få möjlighet att lära dig förstå hur olika personer vill bli coachade, så måste du ju be om feedback. Det kan ibland vara så att personerna som du pratar med inte just där och då känner för att ge feedback eller har någon feedback att ge. Så då kan det också öppna upp för möjligheten, om ni inte känner er bekväma med att ge feedback i den här situationen, så prata med någon av mina kollegor eller lämna mig skriftlig feedback, etc. etc. Så ett bra tips, tänker jag då generellt, är du behöver vara medveten om att din status som coach, den är ständigt uppe för förhandling. De kan ju välja att inte komma på dina pass eller till ert gym om inte du hela tiden upprätthåller din status som coach genom att bygga trovärdiga relationer. Förklara hur du eller ni på den här klubben försöker vara, hur ni vill vara, och öppna upp för, lyckas vi med det? Och hur skulle ni vilja att vi är? Där har du guldläge för att upprätthålla din status som coach, men också att få de du faktiskt tränar att känna sig inbjudna och delaktiga i din ledarstil och i hela gemenskapen. Så det är mitt tips när det gäller coaching och din status. Tack.